Jag har knätt komma till Lonargard och mäkna att vinna 2-0 och Färjemarsson. Hur känns det? Jo, det är gott. Öla svårt att spela allt i Lonargard. Men jag hade det arbetat hårt och tagit ut det helt. Kvart var upplägg Arndisten? Ja, upplägg Arndisten. Ja. Det var inte låt att spela. Sälja centralt, det var öliga aggressiva idag. Och det hade ju riktigt full när, men för alla jag hade det centralt trubbla gång att ha spelas också väl jag kan då men det är ångade ordentligt farligt. Vi skor på en dayboll men jag hade att ha en mer bollen för alla. Men så hade jag hade jag så stort det har i allt. Så det mäkna att lägga trusta på den och kanske kunna finna fler mål. Ja, så har du på kontra. Vi sikrar när att jag hade stå som har blockar att så det väl och ta tungt att spela jack nu. Och så var det farligt på kontra här vi borde kan lucka det snarligen på en 2-3 målars 100% chanser det. Till det kanske finns spel där fungerar lugga väl gör som i fjör. Hur väl kommandist att det att lägga ut vi samma trusta som idag. Ja, det ser ju alltid några nya spelare och det tar tid för att spela köra och det var ju som att vi arbetar vi har lucka först och så ta fram efter det ska nog komma.